fast i ett järngrepp varje vinter. När året är slut och snön ligger djup och slädarnas medar slinter. Jag vill ha mer jul och ge mig mer jul. Jag vill ha mer jul och ge mig mer jul. Jag vill ha tusen stjärnor som tindar och glitter så långt jag ser. Och jul är jul som glimmar vill jag. Bertil! Om inte Bertil kan hålla sig lugn under söndagsskolan, då får Bertil gå härifrån. Jaha, och vart ska Ulf ta vägen? För bara jag går, så går jag med. Varsågod, morfar. Vad säger du? Är jag din morfar? Mm. Och nu är jag här. Det har liksom inte blivit av att komma förut. Det här är mitt barnbarn. Han heter Bertil. Och han har gett mig en ringblomma idag. Vad lika ni är, Nils. Ja, vad trodde du då? Vi plötsligt bakom båda två. Då går vi. Eller vad ställs går vi så? Ja, bladen skrumpnar ihop här. Jag känner här. Herr Gustafsson ska bygga ett litet tak av stanjol över